är det här kortslågiga. Du kan ju ja. På linbågen då klämma ihop det. Precis. Här håller, håller Christian i sin hand. Det är nog det dyraste han har hållit i sina händer någonsin. Det har du, ja, Christian. 13, vad var det? Det är 13-6. 13-9. 13-9. Och klass 9. Klass 9, ja. Och där har vi nu satt på en Scandi Versityp. En 8 har vi satt på det. Och det fungerar bra. Det gör det. Nej, det var en väldigt kick i spöken. Det var en väldigt kick av helt annorlunda. Ja, helt annorlunda. Nu ser ni hade kastat lite. Men skjutknoppar och detta här går ju utmärkt. Utmärkt, ja. Det är kanske ingen spel i Nespö så. Nej, inte så. Då är ju lite kross. Ja, precis. Men det var inget dumt. För, men tyckte jag klossen var bättre? Det kändes ja, bättre. Nej, inte bättre, men... Kommer man in i detta spöt så är det en kanon. Ja, en man kommer hittar. Jajamän, hitta den här kicken då. Och, ja. Och det är ju det här du arbetar med, precis som du får med underarmen. Ja. Där kan du vänta in kan du, ja, precis. Hela. Helt annorlunda värde. Ja. Så kan man säga. Men det var mycket värde för pengarna. Ja, vad har du annars för tvåhands? 50% rabatt på det då du fick. Ja, vad har du annars för tvåhands? Emma, vad är det för märken du har? När vi började från början så var det ett bror som åker och åker 15 fot som jag skaffade först. Då var ju det inne, det var väl på... Och det började på 80-talet. Ja, då körde jag ju det, alltså med en... Det var ju hela kortspö. Kortspö. Hela kortspö. Mycket tyngre än det vi håller i idag. Sen efter några år så bytte jag helt koncept, vet du. Och bytte nästan värda det. För att då var det Sage som var inne. Och det var Sage Graffi 3, vet du. De här 15 fotan som kom då. Och den skaffade jag också. Och det var ju Göran Andersson som hade med Sage då kommit på den. Det spöet. Det var grovt. Okej, det var Göran toppigt. Andersson som utvecklade det då? Ja, exakt. Ganska toppigt, det var ju för underhandskastningen. Ja. Och jag kom inte in i spöet, hade med mig det i Norge i 14 dagar. Tog mig en vecka bara komma in i kastningen med det. För det var sådana skilda... Ja, tack, jag har ju fått höra. Jajamän. Så till slut kom jag in i det och kunde bärska det då riktigt sådär va. Sen var det Dan Rotter då, om någon känner honom. Laxfiskare. Kent Ström där som har fiskat väldigt många år i Norge. Han sa det, Christian, ska